Nu ska jag visa er någonting, ett tips. Det här är då en barnpall som jag köpte för många, många år sedan. Jag tror det var IKEA. Jag tror de säljer såna här fortfarande. Det kostar kanske 35-40 kronor. Det har jag gjort en linkorg av som jag använder när jag flugfiskar. Som jag har på sidan på det här sättet. Lägger linan i istället för att den ska ligga och skvalpa i vattnet. Vad har jag gjort med den här då? Jo, jag har sågat ut spår på sidan på den. Som jag kan lägga flugspött på. Sen har jag använt buntband. För att separera linan när jag lägger den i korgen. Som ni ser så har de här börjat gå av. Så jag ska ta och byta dem. Det jag har gjort är att jag har borrat hål i botten på linkorgen. Eller pallen, morgonpallen. Och sen stoppa igenom då buntband. Så det fungerar ungefär så här. Det är ju tre stycken som är hela här. De andra har gått av efter alla års användande. Och en tång. Ta bort då, ska vi se, den kan jag ta bort. Ja, den så här. Och så tar jag då en ny helt enkelt och stoppar i det gamla hålet här. På det här sättet. Pressar igenom, för det här är gummi. Med gummi då, så det nyper åt rätt så bra. Så tar jag upp den, helt enkelt så här. Det är några som är väldigt korta här nere. Cirka var det var de två. Och den här. Ja. Den. Så tror jag det var den. Jajamän. Så. Den tre också. Se vad bra de sitter. Stoppa i nya. En bit in sådär. Så drar jag igenom dem. Sen kan du givetvis använda kortare buntband också. Jag tar den här och drar dem till full längd. Ja. Sådär. Ska jag bara dra dit utan de andra som har gått av. Sådär, nu har jag bytt alla buntbanden. Det tog bara några minuter. Några saker till som jag glömde nämna förut är att jag har borrat hål här i botten. För att när du valar ut en bit så kan du få in vatten i den här korgen. Och då är det bra om det kan rinna ut lätt. Det gör ingenting om hålen är lite större. Se där. Här har du några. Det gör ingenting om de är större faktiskt. Så det rinner av snabbare. Eller fler. Och så har jag även gjort då, skurit upp då så jag kan ha ett bälte som jag fäster den på sidan med. Ja, så ser min linkorg ut. Fungerar alldeles utmärkt. Supernöjd med den. Här är alla de som hade gått av. Jag tackar för att du tittar och jag tackar för att du lyssnar. Hej då!